Så, då hälsar jag er som är med. Välkomna hit till Grundsunda kyrka idag. Denna söndag, tredje söndagen i fastan. Idag så är vi ju inne i fastan, precis som de tidigare två söndagarna. Och temat för idag är kampen mot ondskan. Och det kommer ju också texterna handla om. Vi tar ju upp en kollekt och under fastan så har vi ju tagit upp kollekt till ACT Svenska kyrkan och det fortsätter vi göra. Jag har en kollektvädjan här som jag tänkte läsa upp. Just nu så pågår ACT Svenska kyrkans faste aktion. Tillsammans genom bön och handling så får vi bidra till att lindra de skadliga konsekvenserna av coronapandemin runt om i världen. Isolering, arbetslöshet och ökad fattigdom har lett till att våld mot kvinnor och flickor har eskalerat. Därför är det livsavgörande att sprida kunskap om flickors rätt till sina egna kroppar och sina egna val i livet. Och genom kyrkor och organisationer som finns närvarande i extra utsatta områden så kan vårt stöd nå fram och rädda liv. Tack för att du är en del av detta viktiga arbete genom den kollekt som du skänker idag. Jag har skrivit in Swish-numret i en kommentar till den här videon så ni hittar Swish-numret där. Innan vi startar vår gudstjänst med att klockorna ringer in så ska jag ju också presentera mig. Jag heter ju Marcus Östlund och är präst här i Grundsunda församling och Anna-Karin Adolfsson är kantor idag, spelar och sjunger. Jag ska också säga någonting om vad som händer kommande vecka. Vi har ju haft inte lika mycket som vi brukar ha, inte lika mycket aktiviteter som vi brukar ha under fastan och under tiden när vi samlar in pengar till faste aktionerna. Men på lördag 13 mars då är det jazzcafé. Vi hade ju hoppats att det skulle kunna vara offentligt, att man skulle kunna komma dit, men klockan 16.00 så sänder vi live på Facebook. Då är Jonas Öberg trio och Karin Öberg där. Jag är präst då, Marcus Östlund, och den sänds ju live på Facebook klockan 16 på lördag, men den spelas ju också in. Så den läggs ut i efterhand på hemsidan eller på YouTube om man vill se det i efterhand. Om en vecka så är det gudstjänst här igen i Grundsunda kyrka klockan 11. Vi sänder den här på den här kanalen som ni är på nu. Och ni kan ju också se både den här och den både på hemsidan och på vår YouTube-kanal. Då är det jag, Marcus Östlund igen, som är präst. Då samlar vi våra tankar och våra böner och sänder dem till Gud innan vi lyssnar till klockorna. Och efter klockringningen så kan ni slå upp psalm nummer 358. Han gick in i din kamp på jorden, om ni vill sjunga med där ni sitter. 358 efter klockringningen. Men vi ber och lyssnar sen till klockorna. Gud, du som har all makt i himlen, du som har all makt på jorden, hör våra böner och var vårt beskydd så att vi frälsta från mörkret kan vandra som ljusets barn genom din son Jesus Kristus, vår Herre. Amen.
Han känner din puls, han blir trött liksom du. Och han älskar dig överallt. Han gick in i din sorg och längtan. Gud tog plats i din egen gestalt. Han bor med din gråt, han blev ledsen som du. Och han älskar dig. Han gick in i din nöd och smärta. Gud tog plats i din egen gestalt. Han bar på ditt kors, han var plågad som du. Och han älskade dig överallt. Han gick in i sitt liv på jorden. Gud tog plats. Han seger blev din, han var frestad som du. Och han älskade dig överallt. I Guds, Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Amen. Gud är här, evig, öppen och nära. I denna rymd möts vi, i denna kärlek lever vi. Och inför Gud kommer vi i vår överlåtelsebön, som ni kanske har med er där hemma. Om ni kan den utan till så be gärna med. Vi ber, du som ville mitt liv och har skapat mig efter din vilja. Allt i mig känner du och omsluter med ömhet. Det svaga lika väl som det starka. Det sjuka lika väl som det friska. Därför överlämnar jag mig åt dig. Utan fruktan och förbehåll. Som ett lerkärl lämnar jag mig i dina händer. Fyll mig med ditt goda så att jag blir till välsignelse. Jag prisar din vishet, du som tar till dig det svaga och skadade och lägger din skatt i bräckliga lerkärl. Rätar krökta ryggar.
stillar hunger i rätt tid. Gå i frid. Gå i Låt oss be. Gud, du som är vår tillflykt, när ondska och vanmakt drabbar oss, kom med vishet, läkedom, mod och styrka att i ditt namn bekämpa det onda och tro på dina möjligheter. I Jesu namn. Amen. Ja, idag är ju temat kampen mot ondskan denna tredje söndag i fastan. Har ni en psalmbok hemma så, och vill hänga med i texterna, läsa dem själv, så finns de på sidan 1363 eller någonstans där omkring. Den första läsningen är från Gamla testamentet. Den är från Första Samuelsbokens 17 kapitel, verserna 40 till och med 50. Det är berättelsen om David och Goliat. En välkänd sådan. Och vi får kommer in precis när striden ska börja. I vers 40. David tog sin käpp, valde ut 5 släta stenar i bäcken och stoppade dem i sin herdeväska, sin ränsel. Med slungan i handen gick han emot filisten. Filisten kom allt närmare med sköldbäraren framför sig. När filisten fick syn på David så fnös han för fullt mot honom. Det var ju bara en ung pojke, ljushylt och vacker. Tror du att jag är en hund eftersom du kommer emot mig med käppar? Frågade han. Så nedkallade filisten sina gudars förbannelse över David. Kom hit, ropade han, så ska jag ge dig din kropp åt himlens fåglar och markens djur. David svarade, du kommer emot mig med svärd och spjut och sabel. Jag går emot dig i Herren Sebots namn, hans som är Israels, Herrars Gud, och som du har smädat. Idag ska Herren utlämna dig åt mig. Jag ska fälla dig till marken och hugga huvudet av dig. Idag ska jag ge ditt lik och de filisteiska soldaternas lik åt himlens fåglar och markens vilda djur. Så ska hela världen förstå att Israel har en Gud. Och alla här ska inse att det inte är med svärd och spjut som Herren ger seger. Han råder över kriget och han har gett er i vårt våld. När nu filisten fortsatte framåt och kom allt närmare sprang David med snabba steg fram mot Herren för att möta honom. Han stack handen i väskan. Tog upp en sten, sköt iväg den med slungan och träffade filisten så att stenen trängde in i pannan och han föll framstupa på marken. Så besegrade David filisten med slunga och sten. Han dräpte filisten utan svärd. Så lyder Bibelns ord. Gud, gör ditt ord levande bland oss. Och då slår vi upp psalm 781. Jesus, Guds son. Jesus.
Upplyft så era hjärtan till Gud och hör dagens heliga evangelietext. Den är hämtad från Lukas evangeliet, dess 11:e kapitel, verserna 14 till och med 26. En gång drev Jesus ut en demon som var stum. När demonen for ut började den stumme tala och folket häpnade. Men några sa, det är med demonernas första Belzebul som han driver ut demonerna. Andra ville sätta honom på prov och krävde att få se ett tecken från himlen. Men han visste vad de hade i tankarna och sa, varje rike som råkar i strid med sig själv blir ödelagt. Och hus faller över hus. Om nu Satan råkar i strid med sig själv, hur ska hans rike då kunna bestå? Ni säger ju att det är med Belzebul som jag driver ut demonerna. Men om jag driver ut demonerna med Belzebul, med vems hjälp driver då era anhängare ut dem? De kommer alltså att bli er dom. Men om det är med Guds finger jag driver ut demonerna, då har Guds rike nått er. När en stark man vaktar sin gård med vapen i hand får hans ägodelar vara i fred. Men kommer den som är ännu starkare och övermannar honom, tar den mannen ifrån honom alla de vapen han litade på och fördelar bytet. Den som inte är med mig är mot mig. Och den som inte samlar med mig, han skingrar. När den orena anden lämnar en människa, vandrar den genom vattenlösa trakter och letar efter en plats att vila på. Hittar den ingen, säger den, jag vänder tillbaka till mitt hus som jag lämnade. När den så kommer och finner det städat och snyggt, går den bort och hämtar 7 andra till som är värre än den själv, och de följer med in och slår sig ner där. För den människan blir slutet värre än början. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Känner ni ungefär som jag att man får lite kalla kårar längs ryggraden, åtminstone när man läser slutet av den här evangelietexten? Känns det inte lite obehagligt när man föreställer sig scenen som Jesus målar upp, som en skräckfilm med en demon som driver runt och letar människor efter att trakassera och få att må dåligt? Visst känns det lite jobbigt att Jesus pratar på det här sättet, att han inte är så där mysig som han annars kan vara? Ja, om ni känner så, ungefär som jag känner, då ska jag be att få presentera en annan karaktär som kanske kan muntra upp lite grann. Här har ni Pino. Pino är en säregen liten figur som man kan möta på Barnkanalen. Han är allas vän. Han hittar på roliga aktiviteter och han har sina kompisar, pingvinen och grisen och Pinolina, för det finns någon som heter också. Pino är snäll. Pino är alltid snäll och vänlig. Vill inte någon annan något ont? Är det tävling så handlar det inte om att vinna, utan då handlar det om att alla ska få ha roligt. Pino har kommit att spela en central roll i mitt liv den sista tiden, i alla fall sen vår dotter Hedvig började ha koll på saker och ting. När hon började förstå att världen innehåller saker man kan relatera till och benämna. Jag tror att Pino, det var något av de första namnen hon sa. Mamma och pappa räknas väl inte riktigt som namn. Så fort Pino kommer på TV:n så ropar hon Pino, Pino, Pino. Jag kommer att tänka på Pino idag när jag svettades med den här texten inför att skriva predikan. Inte för att
Tino påminner om en demon, utan just för att det är ju tvärtom. Men när Jesus talar om de här orena andarna, då känner jag ett ganska instinktivt behov av trygghet. Jag känner att jag behöver vara nära någon som jag litar på, någon som jag tycker om. Jag behöver prata om texten med någon så att jag inte liksom fastnar i det där med de orena andarna. För ett barn så kan ju Pino eller någon annan tecknad figur vara just en sån där trygghet. Vi vuxna kanske ojar oss och tycker att det är lite tråkigt att det är påhittade figurer som är de som skänker trygghet. Men det vet vi väl själv från när vi var barn, att man gärna ville se om samma film 100 gånger, eller att man ville läsa samma serietidning hur många gånger som helst, eller vad det nu kunde vara. De blir som kompisar, de där påhittade karaktärerna. Och de är väldigt trygga, de är lojala, de är stabila. Och man kan lita på dem. Man kan lita på att de alltid finns där. Och man kan faktiskt också lita på att de inte förändras så himla mycket. De är ganska statiska. Som Tino. Jag har idag inget utpräglat behov av att ha en snäll tecknad figur som bästa kompis för att må bra. Däremot så har jag ju ett stort behov av kärlek och omtanke. Jag har behov av min familj. Jag har behov av Jesus. Jag behöver kunna lita på att Jesus är lite grann som den där tecknade figuren. Eller vad den tecknade figuren kan vara för ett barn. Trygg, stabil, oföränderlig, och lita på, stöttande i någon mån. Jesus är ju och ska vara 1000 gånger mer än så. Men påfallande ofta så tycker jag ändå att man behöver just den där stöttningen, eller känslan av att man inte är ensam i någonting. Och det är väl därför som det händer saker i mig när jag läser den här evangelietexten. Ni ser säkert att solen lyser in, och jag märker att den lyser ungefär rakt på mig. Om ni inte ser mig lika skarpt som ni skulle gjort annars, så är det ju därför. Men det är fint att solen lyser. Det är ju någonting med den här texten. Det börjar ju redan när folk anklagar Jesus för att vara demonernas första Belzebul. Det kanske låter som en häftig eller cool titel att ha. Men vissa saker ska man ju faktiskt inte skämta om. Det här är allvarliga saker. De menar ju att Jesus är lierad med den här demonhärskaren. De häver inte ur sig det oinantänkt, utan det här är på fullt allvar. Det finns ändå en detalj med det här namnet som är lite lustigt. Namnet nämns ju i Gamla testamentet också. Från hebreiskan kan man översätta uttrycket ungefär som med flugornas herre. Flugornas herre, det är ju ett känt begrepp från litteraturen. Om det inte betyder flugornas herre, så är det ett öknamn på en av gudarna, Baal. Eller ett rivaliserande folk mot Israel. Oavsett vad så är det här namnet väldigt, väldigt negativt. Hur hanterar Jesus då den här anklagelsen? Blir han arg? Nej. Han konstaterar istället att det är med Guds finger som han driver ut demonerna. Och om det är med Guds finger som han driver ut demonerna, ja, då har Guds rike nått dem. Mitt i allt mörker, mitt i alla otäcka berättelser, så drar Jesus fram ljuset. Talar om att trots att de anklagar honom för att vara i princip Satan själv, så har han inte kommit med onda avsikter, utan han har kommit för att låta Guds rike bryta igenom. Och när han står framför dem så har det redan gjort det, utan att de förstår det, utan att de tar till sig det. Men texten fortsätter ju inte på det här spåret, utan det landar ju i just det där med de orena andarna. Och vad menar Jesus med det här?
Att de driver runt och sen kommer tillbaka och gör allting mycket värre. Ja, en bild skulle kunna vara av det här med att inte ta ansvar för vad man håller på med i badrummet. Jag städade badrummet igår och när man duschar och så, alltså, tappar man någon hårstrån eller någonting, så plockar man ju kanske inte alltid upp det, utan man låter det åka ner i slasken där. Sen så när man ska städa det där en månad senare, så är det inte alls så kul. Då är det som att det blev 7 resor värre. Men det finns ju en mycket allvarligare aspekt av det här också än att det är jobbigt att städa när man inte gör det direkt. Det finns någonting som är väldigt viktigt att ha i åtanke här. För oavsett om vi benämner det här mörkret som finns i alla våra liv på något sätt, oavsett om vi benämner det som att vi är drabbade av psykisk ohälsa, depression, nedstämdhet, oro, eller om man till och med kallar det för demoner, så drabbas vi alla av det på något sätt. Bara att vi benämner det olika. Men ibland så har man väl upplevt att det händer saker i ens liv. När det känns som att det är någon eller någonting som verkligen vill en riktigt illa. Jag säger inte att det är demoner då som flyger in och ut ur ditt huvud eller mitt huvud, utan helt enkelt att vi alla mår dåligt och att det kan kännas så. Har man svårt för den här bilden som Jesus målar upp av andar som ockuperar ett hus och gör det värre, så kan man åtminstone konstatera det, att det är ju en bild som ändå väcker någonting i oss. Och det väcker väl det där att man känner igen sig. Man mår lite dåligt och så kanske man mår bättre. Men om man mår sämre igen, då kommer det tillbaka med full kraft. Det är som att någon har fått makt över en. Men det är svårt att prata om det här. För det är många företrädare genom världshistorien till mig, präster och pastorer, som har pratat om demoner. Och på ett sätt är det ganska svårt som kyrka att prata om det på ett trovärdigt och balanserat sätt. Konsekvenserna för människorna som har drabbats av präster eller pastorers tal eller lösningar på hur demoner ska drivas ut har ofta varit fruktansvärda. Människor har fängslats ännu mer av det än att ha fått hjälp. Men jag kan säga att jag själv ändå har nuddat vid den där rädslan. Inte på ett sätt som har gjort mig handlingsförlamad, inte så att jag har gått runt och tänkt att jag är ansatt av demoner. Men just det där med att man fastnar i sina egna tankar. Att man inte riktigt kommer ur ett tankemönster som egentligen är väldigt destruktivt. Att man kanske tycker att man inte har särskilt mycket värde under en viss period i ens liv. Jag minns att innan vårt första barn skulle födas så var jag ju helt övertygad om, jag tror inte att jag är ensam om den känslan, att jag inte skulle kunna ta hand om ett barn. Det går ju det alldeles utmärkt. Men det är först när jag har fått bevis på att jag faktiskt klarar av det som det går. Det visar sig att det är snarare tvärtom. Men tankarna, de kommer ibland. De kommer ofta på grund av att vi inte vågar lita på oss själva. Vi vågar tro. Vi vågar inte tro att vi inte är helt värdelösa. Vi vågar inte tro att vi inte är värda mer än att det kommer några inbillade eller verkliga demoner och stökar till det i vårat hem. Men om vi vågar lita på Jesus, om vi vågar tro på hans ord att han kommit med Guds rike till oss, ja, då tror i alla fall jag att det kan hända någonting med hur vi mår. Gammaltestamentliga texten om David och Goliat kan man säga väldigt, väldigt mycket om. Det är en otroligt spännande berättelse och jag rekommenderar er att läsa hela 17 kapitlet. Jag skulle rekommendera er att läsa egentligen från kapitel 12 när Saul blir kung, för det händer otroligt mycket där också. Men det som är centralt för mig när jag läser den här texten, det är att David
litar på Gud. Alla andra ser en stor best, ett stort monster nästan, som de tänker är helt omöjligt att vinna över. De tänker att de kommer att dö, och de tänker att de kommer att dra med sig hela landet i förödelse, för att den som förlorar ska bli det andra folkets slavar. De ser bara rädsla och oro och ångest framför sig. Men David gör inte det. Han ser Goliat på ett annat sätt. Han tänker inte strida mot honom på samma villkor, utan han tänker besegra honom med det han är trygg med själv. Han tar sin sten och slunga och vinner. Det handlar inte om att vara lika stark som ondskan som Goliat får personifiera. Det handlar inte om att vara lika ond eller brutal som de demoner eller tankar som ansätter den. Det handlar om att se på det på ett annat sätt. Att se att det finns faktiskt någonting som jag också är bra på. Det finns faktiskt någonting som jag kan göra för att besegra de här demonerna. Och påminna sig själv om att man inte är strandsatt, ensam och övergiven. För det finns någon som går bredvid oss. Det finns ju någon som aldrig lämnar våran sida. Gud går ju där hela tiden. Aldrig lämnar han oss. Och den där tilliten som Gud visar till oss, den är ju väldigt avgörande när vi ska försöka må bra. För om vi inte visar oss själva tillit, om vi inte litar på att vi själva kan klara av att göra någonting som vi vill, då kommer vi ju inte att komma särskilt långt i den här världen. Om vi inte litar på oss själva och vår egen förmåga, så kan vi inte lita på andra. Om vi inte är älskade av någon, så blir det också svårt att lita på oss själva. Det går som runt det där. Och därför ska vi påminna oss om att vi är älskade av Jesus. Att vi har tillgång till det här Gudsriket som finns mitt i dagens evangelietext. Mitt i allt mörker och onda andar och Belzebul, så finns det där löftet om att Gudsriket har kommit, brytit igenom och är tillgängligt för oss. Oavsett om vi tycker att det känns som att det kommer 7 demoner och stökar till det i vårat hem. Oavsett om du är så nere att du inte ens orkar gå till affären. Oavsett om du är mobbad eller retad i skolan. Oavsett om du är isolerad eller övergiven i ditt hem. Oavsett om du är lämnad eller längtar efter att få lämna någon. Så är du aldrig övergiven fullt ut. Vi kan tro det. Vi kan intala oss om att vi är förlorade. Men det finns något som uthålligt står vid vår sida när vi blir ansatta, när tankarna går i spinn och låser oss. Det finns en trygg punkt. Det finns en pino som är mycket mer än pino. Om man fastnar så kan man alltid be en bön. Bönen är aldrig stängd. Kanalen är alltid öppen. För efter dagens evangelietext, efter vers 26 i Lukas evangeliet, 11 kapitlet, så händer något märkligt. Den fortsätter med att en kvinna ropar till Jesus: saligt det moderliv som har burit dig och saliga de bröst som du har diat. En människa sticker ut från folket som försöker ansätta Jesus och hyllar honom. Hon ser hans storhet. Hon vågar berätta för andra att han inte är som alla andra. Och då svarar Jesus: jag saliga de som hör Guds ord och tar vara på det. Gör som Jesus säger. Ta vara på hans ord. Vi kan inte ignorera det jobbiga, det han talar om orena andar. Men vi ska inte heller glömma bort samma löfte som finns några verser innan. Att Guds rike är här och att det är hos oss. Och att det aldrig lämnar oss. Och att det aldrig någonsin stängs för oss. Det enda vi behöver göra är att våga lita på att den där kärleken som Guds riket
kommer med och breder ut. Den är uppriktig och den är äkta. Och litar vi på det, då kanske vi också vågar lita på att vi själva inte är helt värdelösa, utan att vi faktiskt har en betydelse och en funktion. Amen. Stämma in i våran trosbekännelse. Kan ni den utan till, så är det bra. Annars så finns den längst bak i psalmboken om ni har en sådan. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Då ska vi sjunga psalm nummer 575, Min själ, låt Gud i allt få råda. 575, och jag påminner om Swish till ACT Svenska kyrkan, vår insamling under fastan. Jag har skrivit in kollektnumret i en kommentar som ska ligga överst till den här videon. Ge gärna en gåva medan vi sjunger psalm nummer 575. Mm.
oss så be i vår kyrkas förbön. Livets Gud, du som är med oss när vi kämpar mot det som är ont och det som gör ont. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, du känner det onda i världen. Du vet av egen erfarenhet vad som kan drabba människor. Vi ber för alla som lider och kämpar nu under denna pandemi som blossar upp och inte vill stävjas. Vi ber också för alla som lider på andra sätt än som inte direkt är drabbade av virusets framfart. Vi tänker på alla de kristna över hela världen som fortsatt blir förföljda utan att vi märker det. Vi ber för våra syskon att du ska vara nära dem med ditt ljus i kampen mot ondska. Och vi ber för alla över hela världen som längtar efter ditt ljus i sina liv. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för kyrkan. Vi ber för hennes möjligheter att bekämpa ondskan. Lär kyrkan att kämpa som du, med kärlek, med förlåtelse, med tydlighet om vad som är gott. Vi ber för alla som är utsända i mission för kyrkans tjänst och för alla som är i mission för våra systerkyrkors tjänst. Vi ber för deras hälsa och vi ber att de ska kunna sprida ditt budskap utan rädsla. Låt kyrkan komma med försoning där hat finns och kärlek där likgiltighet härskar. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Och Gud, låt du få råda i min själ. Du som vet mitt väl, du som känner mig. Du som är min hjälp i all min vånda. Du som är min hjälp och frid på orons dag. Vi ber att fler ska vilja lämna sig i dina händer. Och Gud, vi ber också för alla som bor här i vår församling. Vi ber att du ska vara nära de som är ensamma. Vi ber att du ska komma till de som längtar efter dig och visa dig för de som ännu inte har mött dig. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Och Gud, kom till oss. Rädda oss, befria oss. Svik oss inte när vi flyr till dig. I Jesu namn. Amen. Så ber vi också den bön som Jesus själv har lärt oss och som finns längst bak i psalmboken, vår Fader. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder. Liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Så slår vi upp psalm nummer 715. Jesus, det skönaste. 715, och sjunger den. Namn som någon människa.
människors läppar enat. Rik på barmhärtighet, sanning och sårighet, rikt av Guds kärlek, hans nåd och hans makt. Motgångar möter mig, aldrig du stöter mig bort från din goda och heliga famn. Människor glömmer mig, Herre, du gömmer mig in till ditt hjärta och nämner mitt namn. Vart än en vägen bär, led mig, o Herre kär, så som du vet att det gagnar mig mest. Låt mig få följa dig, lär mig att böja mig under din vilja som leder mig bäst. Du är skönaste, godaste, renaste, ge mig ditt sinne och gör mig till din. Lös mig ur snarorna, fräls mig från farorna, tag mig till sist i din. Tag så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och give er frid. I Guds, Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Amen.
Då är vår stund här till ända. Följ oss fortsättningsvis också. På lördag är det jazzcafé, som sagt, som vi sänder klockan 16. Och så är det gudstjänst om en vecka igen här från kyrkan. Tack för att ni har varit med. Och hoppas att söndagen blir fortsatt fin och solig, oavsett vart ni är. Hej då!